Hej och välkomna till Istanbul. Och jag är på en av Istanbuls tågstationer faktiskt. Och jag har precis köpt mig en tågbiljett som ska ta mig mer norr upp i Europa. Jag ska faktiskt ta mig till Sofia i Bulgarien. Men jag ska innan visa er vart jag köpt tågbiljetten och ska förklara vad den kostar också. Men här har vi Istanbuls tågstation i Gamla stan. Vad den heter, det får jag nog skriva här nere. Hot pass. Men här har vi ganska modernt, skulle jag säga. Men det är inte här får jag komma åka. Jag kommer åka från en annan tågstation. Men det var här jag köpte biljetterna, för det var den närmaste. Och vi köper, om ni ska till Sofia från Istanbul, så köper ni biljetter här. Och så är det International Tickets. Här köper man biljetter. Och det är ett nattåg till Sofia som går klockan 8 på kvällen. Det är faktiskt imorgon, men det kommer att ske. Jag ska försöka göra allting i denna videon. Mina sista timmar i Istanbul och resan till Sofia. Och vad kostar biljetten? Det kostar 500 kronor. Eller 1500 lira. Turkiska lira. Så häng med på lite Istanbul-häng och en tågresa till Sofia, Bulgarien. Nu blir det lite tågluff här helt plötsligt. Men det är bra. Ja, då har vi kommit upp och köpt oss en öl. Kostar 80 kronor. Jag vet inte, Istanbul. Det är inte billigt i Istanbul. Då. Men vilken vy man har. Oh. Det är värd efter den här vandringen i hettan. Skål! Ja, vi har slukat de här ölen och vi ska ta oss till något som heter Grand Bazaar här i Istanbul. Vi är förstås här i Gamla stan, Istanbul, och så kommer vi därifrån. Vi ska gå till en marknad med andra ord, Grand Bazaar. Vi ska se om vi kan köpa lite baklava, lite efterrätt på ölen. Det blir bra. Kanske träffar några trevliga försäljare. Det brukar man ju alltid göra på de här marknaderna i Asien, Europa. Vi är i Europa nu. Så häng med till Grand Bazaar. Kanske blir, jag tror mycket turister. Sjukt mycket turister. Det är mycket mer turister i Istanbul än vad det är till exempel i Bangkok. Skulle jag säga. Det kommer så här klungor med så här flaggor med italienska, franska, vad är det mer såhär, indier och japaner. Så här kommer det här, turistguider. Vet du mycket, ja det är om man ska gå in på de här moskéerna behöver man nog. Kan ju vara bra guidatur. Men nu kör vi, Grand Bazaar, utan någon guide. Vi bara, we go with the flow. Şirket kapandı gitti. Ayın 5'inde.
Ja, då har vi kommit till Grand Bazaar. Och här kan man köpa allt, tror jag. Precis allt. Från rikedomar till godis. Baklava ska vi se om vi kan hitta. Men just nu så verkar det bara vara smycken. Kolla. Kanske något om man ska gifta sig eller prova sig. Komma hit. Köpa en ring. Kolla. Men det ska inte jag göra, tyvärr. Men kanske lite godis. Ja, bra. Då tänker jag. Nej, gigantisk här. Goddagens, en ny dag här i Istanbul. Och ni vet vad som händer nu. Nu ska vi ta oss till Sofia i Bulgarien. Men hur gör vi det? Jo, vi såg i tidigare videon att jag köpte en tågbiljett. Nu ska vi ta oss till en tågstation här. Inte samma tågstation som vi köpte biljetter på, utan en annan. Så jag ska försöka ta lokaltrafiken. Jag ska försöka börja med en tunnelbana. Sen får vi byta till buss. Jag kommer att ta ungefär en timmes resa härifrån. Och jag bor väl ungefär i Sisli i Istanbul. Ganska centralt ändå. Istanbul har ju många center i sig, men Sisli tror jag heter området jag har bott i. Så ja, fortsättning följer mot Sofia i Bulgarien. Men först tunnelbana. Det är gött väder. Men klockan är ungefär 5 och mitt tåg går klockan 8. Så har man några timmar på mig att ta mig dit. Och skiter sig då att bara ta en Uber. Men just nu så har jag god tid. Så mot tunnelbanan.
Ja, vi har kommit till slutstationen på de här spårvagns... Jag vill säga tunnelbanesystemet. Nu åkte vi något tunnelbana, tunneltågaktigt. Nu är vi där vi ska vara. Vi ska bara hitta tågstationen. Men jag tror vi är på tågstationen. Vi är på Halkali här i Istanbul. Och vi ska ta oss till Bulgarien nu. Så ska leta efter tåg som tar oss till Sofia. Häng med! Ja, då har vi varit på BIM och köpt lite färdkost. Iced tea, cashewnötter och vatten. Inga chips, inga kakor den här gången. Tror jag kanske lite nyttigt, man vet. Men vi kör mot tåget. Klockan är lite efter 7 nu. Tåget ska gå 8. Nu är man verkligen i förorten av Istanbul. Men mot tåget. Ja, då har jag kommit på min vagn. Kolla! Det är liksom till med en kupé. Två. Se om jag får en besökare. Den här kostar 500 spänn. Eller 1500 lira. Ja. Handfat till och med. Det här är nog det lyxigaste jag har åkt hittills. Handdukar och... Ja, och här ska vi sova. Ja, hur bra det är. Nice. 14 har jag. Titta till den där kylskåp. Fästinnar och vatten. Blir den riktig kväll? Nice. Se jag. Jag ska gå en sväng bara, se hur det ser ut. Ja, det är 14 timmar. Vi tar med 14 timmar. Hallå. Ja, fick inte vara själv. Jag delade med en tysk och så satt jag och pratat med en tysk här i någon timme. Men ja, så jag ser ut närmaste timmarna. Ska se, ska väl gå och kolla runt lite. Men det är nog inte så mycket att kolla på. Men ja, så här ser det ut. Jag betalar 500 kronor för den här sängen också. Vi ses i Sofia, eller så gör jag något mer innan jag är i Sofia. Nu är klockan 2:20 här i natten. Vi är på gränsen mellan Turkiet och Bulgarien. Och vi är precis utstämplade från Turkiet. Så nu är vi i Ingemanslandet igen. Så nu väntar vi på en stämpel in i Bulgarien. Så snart är vi i Bulgarien. Ett steg närmare Sverige. Ja, hopp. Och ett... Ja, så börjar bli fullt.
Men nu går vi tillbaka till tåget tycker jag. Jag kommer knappt ihåg vilken vagn jag var. Ja, man är trött. Trött som attan. Jag tror det är nästa vagn. Eller något. Jag tror det. Känsla för det eller vad? Ja, det är det. Kommit till Sofia och vad är klockan nu? Nu är klockan 1 ungefär. Ja, 1, exakt 1. Och det har tagit 17 timmar att komma hit. Det skulle tagit 14 timmar att dra. Men nu är klockan 1 som sagt. Och nu går vi ut till Sofia. Jag har inget wifi, inget boende. Vi ska se var vi ska. Vi försöker gå till stan då. Vi försöker sätta oss på café. Vi ska försöka stanna här en natt. Men vi ska fixa ett boende. Lite till slut hur jag ska bo och så. Man ska spendera mycket pengar att bo på vandrarhem. Jag skulle behöva ha ett lite lyx känner jag. Men vi får se. Vi får se vart det handlar. Häng med bara. Nu börjar vi närma oss Sverige. Sverige. Nu är Lidl. Lidl. Börjar närma oss Lidl. Lidl. Det, ja. Man får verkligen känslan av Europa. Nu är vi väl på riktigt i Europa. Ska se vad vi får för hotell i natt. Se om man har stått på stort eller om det blir ett litet trått hål man ska bo på. Men vem vet? Jag vet nog kanske vart jag ska bo. Men häng med på avslutet. Första etappen mot Sverige, så att säga. Det här var ju Istanbul, Turkiet till Sofia i Bulgarien. Ja. Jävlar, det blir bra. Men jag är ganska trött. Vi tog ju passkontrollen. Det var ju vitt halv ett. Och den. Och vi lämnade gränsen vid 5 i morse. Man har ju sovit någon timme här och där. Så jag har faktiskt bokat ett hotell. Vet jag efter nu. Inte något vandrarhem. Känner att jag vill ha eget space. Kanske lyxa till det lite. Det var länge sedan. Och sen undersöka hur jag ska ta mig till Kosovo. Kosovo är nästa land. Så jag ska
som jag ska undersöka lite, som jag ska vara lite längre i. Kanske en vecka eller vad. Innan vi drar vidare. Men här är Sofia. Se hur mycket vi gör i Sofia. Jag tror jag ska bara vara här en natt. Så drar vi vidare imorgon. Det går fort nu. Ja, vad har jag hittat här nu då? Ett Coop-hotell. Ska vi se om vi kommer upp någonstans också? Ja. Här är det så. Jag har faktiskt jobbat inom hotellnäringen innan man gav sig ut på resande fot. På sådana här, ja, typ den här klassen av hotell jag har jobbat på. Hoppningsvis 4 stjärnor hotell. Kostar mig 744 kronor. Då ser vi, 309 ska vi till. Ja, vad gött att bo på hotell. Bra. Jag har nog inte bott så här dyrt på väldigt länge. Ja. Ska vi kolla? Du får vara med, det första intrycket. Yes. Vattenkokare. Ja, det är helt otroligt när man inte bor så ofta på hotell. Och så väljer man att bo på hotell. Pissnödig. Man, ska vi se vad vi har jobbat med här. Ganska rymligt hålet. Vad har vi för vy? Sen så kommer vi avsluta. Vi avslutar videon med en vy. På tredje våningen. Det är lite... Ja. Ja. Välkommen till Bulgarien. Ja, vi ses i nästa video. Ha det bra. Ciao.